Lite av en återförening här idag. Först till Gilvan Hamadin och sen så kommer du, Johan Dahlin. Kul. Roligt att vara hemma igen. Hur är det just att komma tillbaka och få träffa sina gamla lagkamrater? Nej, det är ju allt speciellt. Som jag sa, det är ju lite att få komma hem. Träffa grabbarna är alltid skoj. Vare sig det här eller någon annanstans. Så det är alltid roligt. Hur är det att få träffa Johnny Fedel igen? Ni hade rätt så tajt samarbete när du var här. Nej, vi har bra kontakt nu även när jag är där nere. Så det är kul att få se hans ansikte. Men som sagt, vi har bra kontakt även annars på telefon också. Så det var roligt. Man läser rätt så lite om den turkiska ligan här i Sverige. Om du får berätta hur den senaste månaden har varit för din skull. Nej, allting är ju nytt både för mig och familjen. Så det har varit mycket att stå i. Det är ett väldigt roligt äventyr. Självklart är det svårt. Pratas i princip ingen engelska. Men det är bra på det sättet för man måste ju läsa språket. Så det tycker jag väl att jag börjar lära mig lite grann. Sen fotbollsmässigt så, alltså fotboll är fotboll. Det går lite snabbare och är lite aggressivare kanske. Det är en ganska tuff liga tycker jag. Som du säger så pratas det väldigt lite om den, men den är nog ganska underskattad tror jag. Jag är väldigt positivt överraskad i alla fall. Fotboll är fotboll, säger du. Är trafikreglerna likadana där nere som här i Sverige? Nej, de är nog bättre där nere då tycker jag. Jag tycker det är rätt roligt att köra bilar för det finns inga regler. Känns det som i alla fall. Hur bra koll har du på Malmö FF? Jättebra. Jag har sett alla matcher utom Blåvitt tror jag. Den kan jag inte se. Annars har jag sett det mesta. Djurgården missar jag också. Men jag följer det på livescore och allt som går att följa. Och jag tycker det har sett bra ut. Många snackar om att spelet är dåligt och så. Men från sidan så det viktigaste är att vinna 3 poäng sen när du gör det. Det är klart man vill alltid spela underhållande fotboll. Men senast var man med 3-1. Nu såg jag inte hela matchen. Men det är ändå ganska klara siffror. Även om Robin får gå in och visa vad han står för. Och jag tror han tycker det är rätt skönt också att få göra sådana matcher. Om vi tar just Robin, vad tycker du om hans spel av det du har sett? Jag har sett han innan så jag behöver inte stå här och predika. Jag tycker det är en fantastiskt duktig målvakt. Och det har han väl sagt själv också att det är viktigt med speltid och så. Och det får han ju nu och man utvecklas med det. Och han blir bara bättre och bättre. Och det viktiga är att njuta och ha kul och det ser han ju ändå ut att ha. Jag tycker de två senaste matcherna har ju varit fantastiska. Och räddat laget till de 6 poäng man har tagit då tycker jag i alla fall. Tack så mycket. Tackar.